Jag ska räkna ut priset efter de båda ändringarna. Och Då tittar jag på förändringsfaktorn. Och jag tittar på hur förändringsfaktorn är för en höjning med 15 Och sen Med en sänkning med 20 så har vi då en höjning. Så har vi 100 plus 15 Det är lika med 115 det vill säga förändringsfaktor som är 1,15. Och så sen har vi den andra förändringsfaktorn. Det är 100% minus 20%. Det är lika med 0,80%. Eller eller nu går jag händelserna är i förväg. 80% är 0,80. Så där har jag de båda förändringsfaktorerna som motsvarar först höjningen och sen sänkningen. Så den totala Förändringsfaktorn då. förändringsfaktorn Den får du om du multiplicerar de där två med varandra. 0,15 gånger 0,80 och då har jag redan gjort det här och det blir 0,92. Så det där är den totala förändringsfaktorn. Men nu skulle jag ju räkna ut priset efter de här båda ändringarna och inte den totala förändringsfaktorn. Så Då tar jag priset före förändringarna. 1750 och multiplicerar med 0,92. 1750 gånger 0,92 så får jag 1610. Så, så svar. Eh, kameran här som var produkten Kameran. kostar 1610 kronor efter de båda prisändringarna.